Kan man göra så? Försök undvika att äta jobb där. Okej. Jobb är ätilt där. Du, om du sätter i halsen så kan du inte få upp maten. Ah, det är jättefarligt att äta liggande. Uppfattat. Det tänkte jag faktiskt inte på. Det var riktigt chockat för att ligga ner och jag sätter i halsen, det är fakt. Ja. Ni ser, det är sånt där man kanske inte riktigt tänker på ibland om man heter Jonteborg, men vi kom på det nu. Eller vi kom på det. Ambulansnubben fick reda på informationen att jag försöker äta. Okej, Jonte. Ja. Ska vi försöka få den här dockan och göra lite saker då? Ambulansnubben fick reda på informationen att jag försöker äta. Okej, Jonte. Ja. Ska vi försöka få den här dockan och göra lite saker då? Ambulansnubben fick reda på informationen att jag försöker äta. Okej, Jonte. Ja. Ska vi försöka få den här dockan och göra lite saker då?